Du lyssnar på avsnitt 288 med Spelsnack. Jag är Johan, vi är Amanda. Ja, det stämmer. Oliver. Det stämmer också. Och Rimpy Boy. Och sist. Det här, vi pratade om det förra veckan, Johan. Vad fan? Jag trodde det var min kompis, va? Jag vet inte riktigt, jag är osäker. Nej. Att du, jag testar andra vatten. Eller om han har ändå på, ditt bästa i första hand. Alltså han måste hålla tillbaka ditt ego innan det förgör dig. Det här får vi ta upp på medlemsutvärderingarna senare i år. Det här är inte godtagbart. Betygsätt din kamrat. Ja, precis. Skala 1-10. Jag har en lista här. Klubba vilken uppräkningsordning vi ska ha. Jag tycker det. Alltså, jag bryr mig inte om vem som kommer efter mig. Bara jag är först. Jag vill bara säga en grej här nu. Jag vill säga grattis på 10-årsdagen till Batman Arkham Asylum. Grattis, Bats. Ja. 10 år, det känns helt sjukt. Alltså, jag kommer ihåg dagarna innan det släpptes och jag satt on the fence och tänkte bara, ska jag köpa liksom, det är licensspel, inget vidare, och sen köpte jag det och bara, off, det här var asbra. 10 år går fort alltså. Jag tyckte inte det var så bra, alltså när jag spelade, jag tyckte det var bra, men det var inte, alltså jag övervägde att inte köpa Arkham City. Alltså Jimmy, du lever så extremt farligt just nu. Ja, men det var, jag kommer ihåg det, jag var nej, alltså det liksom, det var ett spel och sen så, men jag gillar City. Jag gillade mer i efterhand än vad jag gjorde det första gången jag spelade. Jag tror att den sista bossen sugnade mig lite. Ja, men den är inte fantastisk, men resten av spelet är så briljant så det går inte att sätta något annat betyg än 10 av 10. Så långt skulle jag inte gå, men jag håller inga hästar någonstans. Jag tycker det är ett fantastiskt spel. Jag skulle vilja sätta en 9 kanske. Eller, nu har du ju fel. Mest troligt en 9. Det vet jag inte. Du ser till och med katten är missnöjd i bakgrunden. Ja, jag hör det. Eller så ingen vet om hon är kåt eller arg. Kan vara båda. Nej, men alltså, vi har ju pratat massa om Batman, bara. Så att, jag ville bara säga det, jättekul. Jätteroligt att det är 10 år. Ja, men det känns speciellt. Det var 10 år sedan Arkham, det är 10 år i ett spel. Ja. Det var inte ens myndig. Nej, det var jag. Jag med. Ja. Amanda är en liten fjärt. Ja, en liten kamelfis. Knappt torr bakom öronen. Jag blir mer upprörd över att det har gått 10 år. Hur gammal och grejer. Jag kände att det var alldeles nyss som jag gjorde liksom en revelation över att Resident Evil 4 är 10 år gammalt, och det var ju 2015. Så det har gått 4 år sedan jag gjorde den, fick den uppenbarelsen. Det är kört. Det är ett hårt liv du lever. Det är snart 15 år gammalt. Du hjälper inte dig själv i den här sorgeprocessen. Det hjälper inte att jag är typ den äldsta i min grupp på jobbet också. Alla andra är så här direkt ur gymnasiet och jag är snart 30. Du äldst bland oss också. Ja, inte så mycket äldre dock. Här känner jag mig inte riktigt lika liksom grå. Oh, gamle man. Ångestråd. Jag har bara hopp i kistan. men jag snackar med en av killarna liksom, och han bara, jag är född, han frågar mig när jag var född, jag bara 90. Och så svarar han, jag är född 00. Jag bara, vadå, 2000? Va? Alltså det finns ju inte sådana människor som är födda på 00-talet. De existerar ju inte. Jag bara, helvete. Men det var som när jag hoppade in på spelutbildningen först. Jag skulle börja göra karriär inom akademin. Och då var det de som satt framför mig. Så bara, har du spelat Ocarina of Time? Så bara, nej, det har jag inte gjort. Jag var inte ens född då. Och jag var bara såhär. Ursäkta mig. Alltså jag är nu i fel klass. Är det dagiset eller någonting? Jag har gått fel. Ja, men exakt. Det kändes jättebisarrt. Jag bara tänker att ingen av dem i min grupp här nu har liksom haft en vad ska man säga, landline. Vad heter det på svenska? Hemtelefon. Med sån här typ snurrande. Det har jag haft. Men ja, men sånt hade jag. Alltså, jag hade ju hemtelefon ganska länge. En Kobra-telefon. Jag med. Hemtelefonen har inte förrest nu de senaste åren. Som det förstår nästan helt, eftersom man behöver typ inte ha det längre. I kombination med att kopparnätet försvinner. Ja, och alla har ju en telefon. Mm.
Alltså jag är en sån här person som alltid har varit yngst i sammanhang. Så när folk började helt plötsligt ploppa upp på jobbet och vara yngre än jag, då blev jag ju helt förstörd. Mm. Alltså, finns det folk som är yngre än jag? Vad är grejen? Jag har alltid, jag har inte alltid varit yngst, men jag är ofta, jag har haft kompisar, men jag har en kompis som är typ, vad är han, 10 år äldre än mig. Och vi började umgås när jag var så här 17 och han var 28, 29. Närmare 30. Och var han inte 10 år äldre? Vi, ja men, okej, okay, jag kommer inte ihåg exakt hur gammal han är, Anders. Men han är över ett decennium äldre än mig i alla fall. Ja, okej. Okay. Men det är samma sak med mig och Tobbe Fix, han är 12 år äldre än vad jag är. Mm. Och folk tyckte nog var lite konstigt att jag liksom så 16-17 hängde med någon som var typ 30. Men jag tänkte inte på det. Och sen nu är det jag som är den 30-åringen på jobbet. Nu är det som är gubben. Ja. Ja, skitsamma. Gamescom har varit, har det hänt någonting spännande under Gamescom? Nej, vi hoppar det va? Jag har hemskt dålig koll på vad som har hänt. Jag har inte följt det alls faktiskt. Jag har verkligen inte haft tid att kolla. Nej, men det har inte varit några jättestora grejer där heller va? Nej, för då hade man ju hört det liksom. Jag har ju sett Gears 5-trailen som var sådär får jag väl säga. Men annars så vet du fan vissa grejer. Nej, jag kommer inte på något. Det enda jag vill ta upp idag är Death Stranding. Mm. För att nu har folk, eller pressen tydligen, fått se spelet. Och det finns en artikel på Games Radar som heter I have seen Death Stranding at Gamescom and I finally understand what's going on. Och han försöker då i den här artikeln, vänta lite, måste kolla namnet på författaren så jag inte säger att det är en han och så är det en hon. Jo, Josh West är en han, tack och lov. Han försöker bryta ner då liksom, vad kommer du göra i spelet? Och han säger liksom att även i de mest komplicerade tv-spel som görs så finns det alltid en liksom grundläggande simpel kärna. Precis som det är liksom smygande i Metal Gear Solid så finns det ju massa lager av bullshit över det, men det är ett spel om att smyga. Och där är som vi kanske förväntat oss då ett spel om att gå. Mm. Så det är det precis som jag sa, vad var det redan förra året på E3, att jag hoppas att det är typ den dyraste walking simulator som gjorts. Det är, alltså det ser ut att bli så. För att men varje gång Kojima har försökt förklara det så han bara it's a game about making connections and strands. Jag bara, vad fan? Alltså, ja. Så nu när folk faktiskt har fått se det så kan de översätta Kojima-språket och man går helt enkelt. Ja, men kan vi bara säga det här att han tror att han skapar en ny genre som totalt bullshit? Hans strand game som man kallar det. Strand game, det kommer inte bli en genre. Nej. Och när man spelar det här spelet, det kommer inte vara så, jag har aldrig gjort någonting sånt här. Det kommer inte vara. Jag är 100% säker på att det inte kommer vara så att oh my god, det här är typ någon har kommit på hur man typ skivar bröd. Ja, man kan i alla fall säga att jag aldrig gått från ena sidan av USA till den andra med ett foster fast kedjat på bröstet. Ja, nej, men det gör ju ingen genre. Nej. Det låter lite som i hip-hip när de åker inlines baklänges till Konsum. Jag har onanerat i en hangglider. Har du gjort det? Jag är unik. Jag har åkt kundvagn genom Tyskland. Så du spelar en kille som heter Sam Porter Bridges, eller killen från Walking Dead som alla andra kommer kalla honom. Och du ska då gå från östkusten till västkusten och reaktivera olika kommunikations hubbar eller nodes på vägen för att liksom sprida ett politiskt medlande för att liksom ge hopp till en nation som har krossats och splittrats. Och på den här resan då ska man gå i Amelies fotspår, dotter till presidenten.
som har också ut den här resan, så ska man försöka liksom pussla ihop vad som har hänt med henne och det, ja. Den här dottern har ju uppenbarligen inte lyckats. Nej. Då ska inte du behöva gå och aktivera de här tornen. Så. Nej, men eller hur? Och det är alltså i den här artikeln så det ges massa detaljer, bara central not city, void outs, other sides och liksom massa hela bullshit, men du går och du aktiverar liksom radiomaster i princip på vägen och så pratar du med tjommiga människor. Och jag får bara säga, alltså jag tycker det här spelet ser så bedrövligt jävla tråkigt ut. Alltså jag tycker fortfarande det är spännande. För att jag tycker att det, alltså det är ett spel då som förmodligen inte kommer fokusera på strider. Nej, precis. Och det är väl ett plus på sätt och vis. Ja, men det är ju det som man har hängt sitt hopp på, liksom att det kommer göra ett liksom AAA-spel som inte handlar om att ha ihjäl folk, och de försöker liksom tänka utanför lådan lite. Men om det bara är att man går i 30 timmar. Alltså jag tror ju att premissen i spelet kommer inte vara vad du faktiskt gör sen senare, utan jag tror att det där är ditt mål som du ska göra och sen händer någonting som gör att det blir en twist, vilket gör att du inte kan göra, alltså förstår du, som i vilken liksom film eller spel eller vad som helst. Det är typ så här, ja men du är brevman och sen så går du med post om dagarna, men det kommer du inte göra titta 2 timmar när han delar ut brev, utan någonting händer ju. Du kan aldrig gissa vad som händer sen. Nej men precis. Death Stranding är ett clickbait-spel. Precis. Vi aktiverar det här tornet och sen bara, vad händer nu? Det kommer ju finnas någon form av hot att undan. Du blir jagad av Mads Mikkelsen. Och sen har du ju hon den här... De gröna slaktarna. Ja, och sen har du ju hon den här människan som man såg i förra året E3-trailer också, med de här typ spik... armor när du kommer i kontakt med vatten, och vattnet är ju farligt och det finns ju massa olika grejer, och sen har du de här jäkla skuggvarelserna, de här osynliga grejerna och... Ja, så att det kommer ju vara massa tjafs. Och vi har ju sett bilder och videos där Sam håller i ett vapen, men vi har aldrig sett honom avfyra ett. Nej, för att alltså, du var också, var inte årets E3-trailer när man fick se också honom springa iväg med folk med de här jäkla spjuten? Spirit. Så det kommer ju, ja, de här, ja, han blir jagad och så typ försökte de typ slå honom. Jag kommer inte ihåg. Nej, men vi har ju fått se, alltså det är ju då, för jag kommer ihåg när vi pratade om det då sa jag att det ser ju faktiskt ut som ett spel, liksom man ganska traditionellt liksom spelmoment. Så att jag vet inte riktigt, alltså för jag såg också på internet en massa såhär, ah men gud det ser så tråkigt ut, vad ska man spela här? Så tänkte jag, men så här, att nu får man ju ändå se någonting som inte ser ut som exakt allt annat vi spelar. Så jag förstår liksom inte riktigt varför man ska avfärda det på en gång. Det kan ju säkert vara skittråkigt. Det var ju typ som en No Man's Sky. När jag sa såhär, jag bara, ah vad kul att utforska ett oändligt universum. Det kan säkert vara skittråkigt. Men jag hoppas det är kul. Och så var det kul och skittråkigt. Så, vem vet... Och sen så ska det vara 30 timmar långt. Alltså, tänk om det är 15 timmar långt. Ja, alltså att gå utan att det händer någonting i 15 timmar. Alltså get. Jo, men det kommer inte vara 15 timmar av att gå och det nej, inte händer någonting. Nej, jag förstår det. Men alltså, de 15 timmar tumbleweed. Det enda vi sett liksom, det enda gameplay vi har sett är liksom snubbe som går med postnordpaket på ryggen. Ja, och så kan han trolla fram en stege. Det är det enda gameplay vi har sett. Jag vet inte, jag tycker det är så himla... Jag bara känner så här att... Alltså här tänker jag att det måste finnas ett annat värde i spel än att utföra strider. Så det är bara att existera i den här platsen de har skapat. Det måste finnas ett värde i det. Jo, det är klart att det finns ett värde i det, men det kanske inte räcker hela vägen. Nej, alltså beroende på hur långt det är. Alltså... Sen, jag tror inte att det kommer inte bara vara så. Det kommer ju finnas massa bullshit i det här spelet också. Hade jag köpt Gone Home för 600 spänn så hade jag inte varit så nöjd. Gone Home var ju jättebra. Det är jättebra. Och nu jag betalar inte ett öre för det. Det var på PS Plus. PS Plus, precis. Och jag spelade igenom det på en halvtimme och tyckte, ja men det här var en intressant historia. Men jag hade aldrig orkat köra ett Gone Home som är 30 eller ens 15 timmar. Eller 10 timmar. Alltså inte en chans. Alltså Outer Wilds är ju typ det.
Det tog mig 30 timmar att gå, det tog mig 30 timmar att spela igenom Out of Wilds och se det jag ville se. Och det finns inga strider i Out of Wilds. Nej. Du bara går och du läser. Och får se massa häftigt skit. Jo, men det har i alla fall häftig skit. Men det är liksom har du sett bebisen på magen? Och grejer. Nej, men alltså jag säger inte att jag tror att det här spelet kommer bli bajs. Jag bara säger att det vi har sett av det, de gör inte ett bra jobb med att få liksom övertyga mig om att det här kommer bli liksom en hit. Varför måste man klämma in Jeff Keighley i det? Alltså jag kommer aldrig kunna ta det på allvar. Jag har sett honom i för många Doritos-bilder för att kunna ta honom på allvar. Seriöst. Alltså, gud. Alltså, ja, det är väl, jag tycker överlag att det här liksom Kojima kiss och bajs humor som han har, den tycker jag är skittråkig. Jag har alltid tyckt det är skittråkigt i alla hans spel. Det bara, det blir värsta snackisen att nu kan du pissa på svampar så att de växer. Och man säger, jaha, varför ska jag kunna göra det? Det tycker jag är skittråkigt. Första headline jag såg från Gamescom är att du kan inte se Norman Reedus penis när han pissar. Jag bara, vilken besvikelse ändå. Ja. Tänk om den hade varit jätteful. Ja, krokig och böldig. Ser ut som en sån här stinksvamp. Som en liten typ Karl Johan. Nej, men jag tycker alltså, vi har ju pratat om det här förut, tror jag. Det här liksom med att är det en bedrift eller är det liksom är det synd att man är ett medium där man kan skapa vilka liksom karaktärer och figurer som helst och så bara så fort man har tekniken för det så skannar man in riktiga människor. Ja, alltså jag tycker det är lite trist, men jag tycker det är jättetrist. Men och samtidigt stör inte mig så mycket heller i det här spelet, för det är liksom typ alla stora karaktärer som är med i inskannade, va? Så då känns det ändå bättre än att, typ, att du har ett spel där du har en karaktär som är inskannad och sen är resten på hittat. Som Kevin Spacey typ. Ja, eller typ Beyond hade väl typ kanske två eller tre. Kåtkatt. Men det som stör mig mest är ju det att de har ju skannat in ansiktena, men liksom de har ju animerat kroppsspråket, vilket är sådär japanskt fult som bara japanska spelare. Ja, alltså Kiri ser fan för jävligt ut i det. Ja, men även Guillermo del Toro ser jättekonstigt ut. Alltså det är typ så här. Det fanns ju någon så här lite tjockare karaktär i vad heter det? Deadly Premonition. Exakt samma sätt att röra sig på. Och sen, alltså, och liksom jag kan typ säga, det där är inte Jeff Keighleys röst de använder. Nej, det är inte. Och det är inte Del Toros röst de använder heller. Okej, det visste jag inte. Jag tror inte det. Alltså, nu har inte jag känner honom inte, men alltså jag har sett en hel del liksom intervjuer och grejer med honom och han låter inte riktigt så. Han har grövre röst. Ja, jag kan ha fel, men när jag såg det klippet där han träffar honom och han snackar om det helt rappakalja om det här fostret, så var det liksom bara, det där låter inte som Del Toro. Kan du tänka dig att Jeff Keighley är så dålig skådespelare så han fick inte ha sin röst med? ja, jag menar, det hade jag ju utgått från då, men Del Toro är också en så dålig skådis i så fall. Då har man ju fel. Det kan han ju vara. Alltså, men jag blir jävligt besviken ifall Mads Mikkelsen inte får göra sin röst. Nej, men det kan det inte vara. Vilket waste. Ja, bara liksom scannat in honom en gång. Och sen så det är hans inblandning. Det tror inte ens jag att han hade gått med på. Nej. Och så mycket som de har hänt. Norman Reedus har ju sin röst där i, så att... Ja. Men jag är fortfarande jättespänd att se vad det kommer vara för någonting. Men alltså jag är inte liksom typ... Jag vet att alla pratar på, vad är det här för spel? Vad ska det vara för spel? Och man säger, ja men alltså det... Så konstigt är det inte att man typ bara, wow, vad är det här? Nej, men jag ser ingen riktig hook i spelet. Jag menar, ifall det bara är okej att du går... Det gör mig i Gone Home också, men där finns det i alla fall liksom på varenda liten typ kvadratdecimeter i det spelet finns det ändå grejer att se. Ja, men här vill så du... går han bara och det vad är liksom vi... bara tomt. Vad vill du göra? Nej, men jag vet inte. Jag vill inte säga åt dem vad... Vad skulle du vilja göra? Alltså, tänk för att det här är typ ett roadtrip-spel känner jag. Ska från ena punkten till den andra.
Ja, men jag gillar ju liksom roadtrip. Last of Us är en roadtrip i princip. Ja. Men där händer det hur mycket skit som helst. Ja, för mycket skit. För mycket död. Precis, för mycket ond bråd död. Men där är ju också de bästa delarna när du faktiskt bara går runt och tittar på saker. Och det är ju inte liksom att det är så här oändligt mycket med grejer. Nej, men hade det spelet bara varit gå runt och titta på saker så hade inte de delarna varit något att ha egentligen. För att då, liksom, då står inte de ut. Anledningen till att den här giraffscenen är så stark är för att det är liksom en sån stor kontrast till föregående scen när hon nästan blev våldtagen av en psykopat kannibal. Men precis. En av mina favoritdelar i spelet är när det precis har blivit höst och de går in på den här gamla campusplatsen. Mm. Det är så himla fint. Man får till och med high-fiva henne. Och alltså jag kan inte tänka mig vilken psykopat man måste vara för att inte high-fiva henne, för att det är ju liksom en prompt man måste göra. Man kan gå förbi henne bara. man riktigt lämna henne hängande. Alltså hatar man allt som är typ under 20 så. Ja. Eller bara hata sig själv. En uppnos i snorunge liksom. Inget att high-fiva. Ska veta sin plats vid ett hut. Nej men alltså det är klart att det kommer hända grejer och man kommer få göra annat än att bara trycka fram på styrspaken, men det liksom, jag tycker inte miljöerna ser intressanta ut. Jag tycker inte storyn verkar intressant, och det är ju en sån grej. Ifall Gone Home har haft en pissig story, hur kul hade det varit då? Exakt. Men alltså kontentan av det hela egentligen lite med Death Stranding är väl att man känner, vad är det du försöker att säga egentligen med det här? Det är väl det som är lite frustrerande egentligen, att jag förstår inte vad grejen är med spelet. Och jag är rädd för att Hideo Kojima, alltså han har alltid haft en viss stil. Jag är bara rädd för att nu när han inte har liksom någon som säger åt honom vad han kan och inte kan göra, så blir det bara allt. Alltså för att varenda rad och dialog vi har hört från det här spelet är helt... Alltså, är det bara liksom smörja? Jag förstår ingenting. Det fanns ju massa liksom knepig och konstig smörja även i Metal Gear Solid-spelen, men där förstod du ändå liksom att du är Snake. Du ska stoppa liksom en, typ en bomb eller whatever. Och din tvillingbror är skurken och det händer grejer och liksom det är politiska grejer. Men liksom, det var aldrig så att man var helt väck, förutom möjligtvis i fyran, för att det är liksom så långt upp i sitt eget arsle. Men Kojima känns lite som att när han får styra och ställa så blir han lite irroll. Det är liksom det här som att gå in i en jättebulle. Jag förstår liksom inte. Jag är bara rädd att det här blir liksom hans Phantom Menace. Där liksom det finns ingen berättelse, det finns inget fokus, det är bara midichlorians. Kan du inte redan typ säga att Metal Gear Solid 5 är det? Nej. Man bara bytte ut det sista ordet. För det känner jag liksom att jag tror att det största problemet med det spelet är att det inte är färdigt. Jag tror inte att han hade att liksom så som det släpptes att det var liksom hans vision för det spelet. Och det spelet rent gameplaymässigt så är det typ bland det bästa som finns. Så att det, jag vet, då tycker jag nog att Guns of the Patriots är närmare den jämförelsen. Jag vet inte, jag tycker hela den här kommunikationsgrejen är jätteintressant. Och hur folk, alltså speciellt när det ska finnas någon typ av multiplayer-funktion och hur de typ har pratat om när man dör och grejer, att vad är det som kopplar samman människor? Jag hoppas att han har något vettigt att säga med det. Ja, jag med. Och jag hoppas att det inte bara är liksom att du går och synkroniserar radiomaster som i Far Cry. Det kommer inte vara det, även om det är liksom det är ditt mål från första början. Jag är skeptisk. Ja, det kan suga för allt vad jag vet, men jag hoppas att det är bra. Jag kommer köpa det. Herregud, alltså det hade kunnat om få... Om det får typ bara så här 2-3, kommer du verkligen köpa det då? Ja, det kommer jag. Ja, det kommer jag. Om du kommer bara köpa dem jag har tid. På Metacritic så kommer jag köpa det. Så det kommer inte få så lågt. Nej, det kommer jag lovar, det kommer få en jäkla massa tier om folk som leker intellektuella. Svårt kulturella. Ja, och sen så bara... Ha. Här har vi redan bestämt då att alla som gillar det spelet är pretentiösa rövhål. Precis, exakt. Man vet inte vad deras huvud och Kojimas
rövhål börjar och slutar. Nej, precis. Sen när vi är det 10 av 10, då vet ni att det är korrekt. Precis. Att vi kan se sanningen. Vi kan saker. Mm. Verkligen. Men Oliver, du hade testat betan för Modern Warfare 2019. Mm. Eller nej, jag har testat alfan. Alfan, ja, men sånt. Det är stor skillnad. Nej, det är, ärligt talat, det är nog ingen skillnad. Nej, ja, jag vet inte. Nej, det, ja, men den här alfan inbegrep ett läge, eller ja, de la till ett extra, men det är ju det här 2v2-läget som heter vad heter det? Gunfight heter det. Mm. Är det Team Deathmatch fast du bara är två? Ja, alltså målet är att ha ihjäl motståndarlaget. Ja, så Team Deathmatch med två mot två. Men det är ingen respawns och det är rundbaserat. Okay, och ingen återhämtande hälsa heller, så det är lite mer åt Rainbow Six-hållet i så fall. Ja. Alltså jag måste bara säga det, alltså det känns jävligt bra. Ja, jag har hört att typ vapen och sånt ska kännas mycket tyngre än tidigare. Att det ska finnas en bättre vapenkänsla i det. De har ordentligt tyngd och när du trycker på avtryckan så känns det som att de verkligen liksom, alltså rattlar din cage som fan. Alltså de verkligen, verkligen skakar till och rekylen känns trovärdig. Och som sagt, alltså jag har ingen aning om hur det känns att skjuta ett vapen, men det är så ungefär jag föreställer mig att det känns. Det känns mer som ett liksom Battlefield eller Saints Row, vad fan, Rainbow Six menar jag. Än vad det känns som COD. För att jag känner att Call of Duty har liksom i alla år nu känts väldigt likadana. Det är typ väldigt lite rekyl. Allting känns väldigt floaty och det har liksom ingen tyngd och ja. Det känns inte som att du är inne i den spelvärlden och nu är det verkligen, alltså det känns hur bra som helst. Animationerna är så mycket mer avancerade, det händer så mycket mer i det avseendet och det bara känns skitbra. Ljud och grafik, liksom allting, det är verkligen the next level för den här serien. Men alltså om du jämför då vapenhantering med Battlefield, är Battlefield fortfarande bättre? Alltså det lilla du har testat liksom erkänns eller liksom går de steget längre? För att jag tycker ju Battlefield, alltså när man skjutat vapen i Battlefield, det känns ju bra. Mm. Inte för att COD, att det känns dåligt och så, men det är liksom lite så här plastpuffer. Det har inte känts dåligt, men det har inte känts liksom så realistiskt och liksom tillfredsställande som det gjort i Battlefield. Mm. Det har en annan tyngd. Nu har inte jag spelat så jättemycket, precis, men jag uppfattar det. Alltså det är ihop med ljuddesignen till exempel i senaste Battlefield gjorde ju att det fick ett annat driv på något vis. Ja, har du också testat alfan? Nej. Nej, okay. Alltså jag har testat tidigare versioner. Jag tycker liksom att det är skillnad i tyngd bara. Mm. Som sagt, jag är ingen insatt spelare på det sättet. Det är inte riktigt min typ av spel, utan det var mest ett kort inlägg av känsla. Nej, men i Gunfight så du är 2v2 och det är snabba, korta runder och du ska vinna 6 runder innan matchen är slut. Varannan runda så byts loadouten. Du får inte välja loadout utan alla i hela matchen får samma grejer. Finns det pickups på banorna? Nej, inte i Vanilla Gunfight. Sen finns det en annan variant av Gunfight som heter OSP. On-site bla bla. Och då börjar du bara med nävarna och så hittar du vad som finns och det är också jävligt kul. Men jag tror ändå att Gunfight vanliga känns stabilare eftersom att man hela tiden vet vad fienden har på sig. Och man kan liksom taktiskt räkna ut då sina chanser i en Gunfight. Så du kan börja med liksom bara en pistol eller en shotgun och en k-pist eller liksom det känns helt random. Jag vet inte om det faktiskt är det att de har olika förbestämda loadouts som de skiftar mellan. Men alla börjar med samma. Precis. Och det är små banor liksom, tänk typ, ja men alltså detta känns som Call of Duty's Breakout från Halo där du har begränsade resurser och ganska dåligt med liv.
Men är det fortfarande så att du har lika lite liv som du brukar ha i COD? Så att det är i princip att du får några skott i ryggen och då är det kört? Ja, ja. Okay. Men liksom... Är det död på ett headshot? Inte med alla vapen. Nej, okej. Okay. Så det är inte Rainbow Six hårt? Nej, det tror jag inte det. Men alltså det är alltså 3-4 kulor så du kör. Mm. Så att det är liksom, alltså det går fort. Jo. Men det är inte bara så att du någon råkar grejsa huvudet och så är det liksom kört på en gång. Det är liksom, det kräver mer, okej. Ja, men alltså även med den typ sämsta hela pickan i hela spelet så tror jag det räcker nog med 2 kulor i skallen alltså. Mm. Och liksom ifall du har en Desert Eagle, vilket är en ganska vanlig puffra att få i det läget, så räcker det med ett skott. Mm. Men det känns skitbra verkligen. Alltså, och det bara hur man rör sig och hur man interagerar med omgivningen och hur han håller vapnen och liksom att det inte bara är, det känns inte alls stelt på samma sätt som föregående spel har gjort. Och de har även lyckats få in ett ganska bra liningssystem. De har ju försökt lite sånt. Jag tror det var Ghost som var det första spelet att experimentera med ett lean-system. Och då funkade det så att du skulle stå mot en kant och sen sikta in och så skulle han automatiskt då lina ut, vilket sällan fungerade. Ofta var det bara liksom cumbersome. Men här är att när du håller inne siktknappen och vänster avtryckare och rör dig mot en kant eller vad det nu kan vara, så trycker du bara på högerspaken och så fastnar han där liksom. Då klippar han fast där. Så det är typ som Rainbow Six? Ja, för att Rainbow Six så sköter du ju liksom lining själv, alltså manuellt. Här så det är ungefär som, tänk Gears of War, liksom att du ändå är typ, du sätter dig i ett skydd så att säga. Ja. Och använder det skyddet tills du släpper vänster avtryckare, då lossnar du och så kommer du liksom fritt. Men det fungerar också som ett sätt att stödja sig och liksom kontrollera rekyl. Så tänk dig ungefär som bipods i Battlefield, fast du själv sätter ut din bipod. Ja, okej. Okay. Manuellt. Mm. Och sen, jag menar, alltså jag har ju nya grejer typ som supersprint, att du kan dubbelklicka på sprintknappen för att verkligen, då höjer du ditt vapen och verkligen kubba för livet, för att liksom säga att du sitter bakom ett skydd och liksom så hör du en granat landa bakom dig och så bara vuffa! Och det, alltså det går snabbt och det är så lätt, det är lätt att fastna i det, för att man tänker bara en runda till och liksom det, man känner sig sällan som att det är liksom att det är omöjligt att vända på det. Mm. Men jag har haft flera matcher där jag har legat under med 5-1 och de har behövt en runda till och så har man liksom lyckats vända på det. Så att, ja, det är grymt beroendeframkallande och jag, alltså, jag har inte varit så här sugen på ett Call of Duty-spel på många år. Mm. Ja, nej, det enda jag har varit med i kodsvängen nu på det här spelet är den problematik som har kommit upp med kampanjen och i samband med perks eller killstreaks i multiplayer. Den här vit fosfor. Mm. Just med tanke på hur de har pratat om kampanjen, att de vill liksom då porträttera riktigt krig och hur det faktiskt är, vilket redan är bullshit i sig själv. Ja, förutom att de då inte tycker att de har något politiskt att säga om det. Ja, precis, vilket, alltså bara det att du liksom själva spelet i sig är liksom, är redan politiskt på grund av vad det är för setting så att säga. Du ska ju inte kunna säga typ att Modern Warfare-sviten från liksom förra generationen inte är politisk i vad de gör. Men i alla fall, så att då är det liksom så att... innan du går vidare, jag bara såg en så grym en snubbe som skrev bara, jag visste inte att Doom Eternal, eller säga Doom, var politiskt. Och så var det någon som svarade bara, du trodde att ett spel som handlar om att världen har förintats på grund av corporate greed inte var politiskt. Ja, det är typ de flesta spel. Liksom. Jag lovar att samma människor skulle säga typ att Kojima-spel inte heller är politiska.
Och man bara, bara det att liksom vi har haft två atombomber som sprängts i Japan har präglat hans spel är liksom icke-politiska. Ja. Det är liksom, vilket de är ju grymt politiska. Men det är liksom så att alltså det är lite så här med det spelet är att någonstans får man liksom ha, alltså du kan inte ha kakan och äta den samtidigt. Det är liksom, antingen gör du ett spel som faktiskt ska skilja krig och de hemskheter som händer i krig, eller så kan du göra ett roligt spel liksom, som ska vara lite så här fancies. Och då kanske man inte ska ha vit fosfor som liksom en killstreak och tycka att det är skitcoolt. För att det var ju samma, alltså, och för jag började tänka på det där också att ja, men vi har sett massa i COD tidigare typ med så här AC-130s där man liksom bara blickar ner och sen skjuter ner liksom missiler på inte ont anade, eller ja, då är ju fiender såklart, men det ser ju jävligt, alltså det ser ju ut som det gör. Mm. Vi hade ett par kompisar, eller ja, kompisar i gymnasiet som de tittar på såna videos på YouTube där faktiskt civila människor dör. Mm. Och man var så här, vad håller ni på med? Och det är jättehäftigt, det ser ut som i tv-spel liksom. Okej, men ja, men det där är ju på riktigt, så det är inte så roligt om man säger så. Men det är bara det här liksom, jag funderar lite på här när utvecklare som säger att vi gör inte politiska spel, vilken grupp är de rädda att eliminera som skulle då vara så pass många? Eller är det bara det att man inte Trumpers. Vill ha Jo, men är de så pass många att det liksom är värt det? För att det måste jag ändå säga att det gjorde ju EA skitbra med Battlefield 5 när de hade en kvinna på omslaget och folk liksom, idioter var helt up in arms, och sen så går vdn ut och säger att ah, men alltså, om inte ni kan ta det, då behöver inte ni köpa spelet. Det är sånt man behöver ha. Det är liksom, nog får vara nog någonstans, känner jag. Det fick rätt mycket backlash också. Och ja, men jag tror säkert att det har speglats i försäljningssiffrorna. Ja, men jag tror inte att det är därför Battlefield 5 har sålt sämre. Det är inte det uttalandet som gjorde att Battlefield 5 inte har känts så hett. Det, då är det i så fall mer problem med spelet i sig än vad det uttalandet är. Mm. Ja, jag vågar inte uttala mig. Nej, men alltså, såklart. Jag vet inte heller. Jag ska inte tro att det är därför. För att det är inte liksom, det är inte som att folk nu säger så här, ah, men spelar du Battlefield 5? Nej, för att det är en kvinna på omslaget. Eller för att vdn sa att vi inte ska köpa spelet för att det är en kvinna på omslaget. Utan då är det ju andra problem. Eller att det har kommit andra spel som gör saker bättre. På vissa saker. Alltså grejen är att när de säger det att ja, men det finns inget politiskt medlande i det, så, alltså alla vet ju att de snackar skit. De försöker bara liksom täcka sig. Jo, men det är bullshit. De, för att de är rädda för att liksom XXX69 Cunt Destroyer 69 XXX ska liksom ringa mordhota hela deras familj och liksom, ja, men det gör de ju ändå. Checka upp deras barn. Det räcker med att säga att vi har inte en AK i det här spelet för att XXX Cunt Destroyer ska liksom skicka mordhota honom för att han inte får spela med sin jävla AK. Men jag vet inte, alltså någonstans måste det vara så bara att nu är det nog. Liksom, vi kan, så, industrin kan ju inte styras åt ett håll för att vi har några liksom, personer som beter sig helt från vettet. Ja, men och sen kan det bara också vara att förläggaren Activision har sagt liksom, att ni ska inte ta någon sida någonstans. Jo, men då är det ett spel. Precis, men då är det Activisions fel. Det, liksom, det förhindrar ju inte problematiken om det är utvecklarna själva eller om det är utgivaren. Alltså, ansvaret är detsamma. Men alltså, du låter liksom upprörd över hela den här liksom suppress, att man försöker liksom undanvifta eller dölja politiska motiv. Ja, jag känner väl bara så att om ni nu ska göra ett spel där ni liksom säger att ni ska skildra ett riktigt krig, då får ni ju ta ställning till vad ni gör. Hade du hellre haft då ett team som säger nej, men det finns inga politiska budskap i det här spelet, eller ett team som säger nej, men Trump är världens bästa, fuck alla svarta, ja, men människor. Då hade jag inte köpt spelet, så enkelt. Nej, är det, men då hade de i alla fall varit ärliga om det. Det mest på. Jo, men alltså då är det så här, men då är de idioter, då förtjänar de inte mina pengar. Det är bara så. Jag tar ju det hellre så som det är nu, bara liksom att alltså, de lägger in sin politik i spelet, men de pratar inte om det. De låter, nej, oss tolka det. Ja, men jag tycker att det är ganska, då tycker jag att då ser man förbi potentialet med mediet överlag. Då tycker jag att man liksom, det tycker jag man gör spelet egentligen en otjänst. Jo, men det kan ju vara en sån situation bara liksom att alltså, spelet är som det är, det är bara att de inte vill kommentera det. Jo, jag förstår helt det, men jag tycker ändå liksom, säg inte att det inte är politiskt, säg bara att vi pratar inte om det, eller att ni får se när spelet släpps. Så, då är det löst istället för att säga att det inte finns någonting, för att de är rädda för att några människor som inte kan ta att ingen tycker som dem har med saker att göra. Jag bara irriterar mig på sånt. Jag tycker att det är dags att liksom att man får fan stå lite rakt. Ja, men det är alltså hela den diskussionen med att man kan liksom på något sätt låtsas som att ett spel om modern krigsföring typ i Mellanöstern eller whatever,
Alltså nu i och för sig, jag vet inte om det är Mellanöstern det här spelet, det var det ju 07. Alltså det är ju ingen remake eller en... Nej, nu är det mer fokuserat på liksom mer modern terror som vi kan se idag. Finns... Jag vet att någon bana utspelar sig i Storbritannien. Mm. Jag tycker det är synd att liksom alla ska behöva känna att de måste typ pandra till psykopater. För att det är inte första gången studier... Alltså det var ju samma sak. Man tänker typ tillbaka på No Russian-scenen i Modern Warfare 2. Mm. Den är ju egentligen totalt... Den säger ju ingenting, den scenen. Den kunde ha plockats bort och inte hade gjort någonting egentligen. Eftersom men du inte... att den inte var politisk. Jo. Alltså... Du behöver inte aktivt delta i den, vilket gör att den blir ganska onödig, för den säger inte så mycket. Om du förstår vad jag menar. Jag deltog minsann. Jo, men du behöver inte göra det. Det är liksom det är så att de vågar inte pusha dig som spelare att bedriva den här hemska handling, men du ska ändå stå på. Alltså, hade det varit på riktigt till exempel, och du är någon undercover polis och nu ska du skjuta en massa civila och du inte gör det, då hade ju inte du levt länge. Nu i och för sig dör man ju i slutet av den serien också, men ja. Det spelar ingen roll om du skjuter eller inte. Liksom, ditt aktiva val gör ingen skillnad till exempel. Utan det är bara därför att chocka. Jag känner att vi borde ha kommit längre än så. Det var ändå första gången någonting sånt typ hade hänt. Jag är ganska immun mot sånt här liksom bara, det är hemskt och det är så nära verkligheten, det bryr jag mig inte om faktiskt. Alltså jag har ingenting, alltså bara det att få en att reflektera över saker är väl det minsta man kan kräva kanske. Jo. Men det här med vit fosfor och grejer, alltså för det är typ... Jag vet inte, det finns väl, man har väl haft napalm och sånt i spel förut också. Jo, det är ganska alltså, fruktansvärt olaglig. Jag tror, använder du vit fosfor idag i krig till exempel, så är det är liksom, det är krigsbrott. För det är så hemskt. Ja. Det var ju därför var en så stor grej i Spec Ops The Line. Jo. Och där fick du, och där har du ett spel som gör det på ett bra sätt. Du använder den precis som i vilket spel som helst. Du använder vit fosfor. Och sen tror man att det är klart. Men sen får du gå igenom det du har gjort. Så, man får se. Ja, precis. Du får se vad som faktiskt händer. Och då säger man ju någonting. Jag vet, men... Då har du en poäng. Jo, men som jag ser det, liksom, ifall du kan ha nukes i spelet så kan du ha precis vad som helst. Ja, jag håller inte riktigt med. Men alltså... Men inte för att de tidigare Call of Duty som har kommit inte heller är problematiska på samma grej. Förstår du? Nej, det är inte som att jag säger så här att det här spelet har problematiska grejer men inget annat kod innan har haft det. Nej, jag förstår. Utan det är också... Men, för att jag... hade lite samma reaktion när jag hörde det. Först jag bara, okej, men alltså, vi har ju haft såna här grejer tidigare som inte har liksom fått blivit uppblåsta. Men då blir det också att, okej, men bara för att inte tidigare grejer blivit uppblåsta, var det okej då? Och så får man gå den vägen. Och så får man ju avgöra vad man tycker. Jag är ganska likgiltig. Ja, men jag är fortfarande sugen på att se hur spelet kommer vara sen. Det är inte som att jag säger att jag kommer inte spela utan jag vill veta, alltså jag vill se vad det är sen när det kommer. Jo. Men just med den här vit fosfor-grejen, i och med att det är en multiplayer-grej så bryr jag mig inte så mycket. Jag tror att det är det som gör så att det sticker lite i ögonen, för då är det på lek helt plötsligt. Då är den här liksom, då är det väldigt mycket på lek. Och jag tror det är det som sticker. Jo, men när är tv-spel inte på lek? Med alla tv-spel. Det är underhållning. Jo, men så kan du säga om allt. Alltså, ja. All underhållning bara på lek, fast vi liksom ändå kan, alltså den underhållning eller de saker vi skapar säger ju någonting om samtiden. Ja, men alltså napalm är också ett krigsbrott ifall man använder det idag. Vilket jag tycker är konstigt. Bara gör kärnvapen till krigsbrott också. Men det är ju typ det. Alltså skulle någon släppa en atombomb idag, det skulle ju bli stora konsekvenser för hela världen. Men så, alltså, men man får ju ändå ha dem. Man får, det finns ju inget som säger att man inte får använda dem. Det enda är liksom att, ja, men om du använder så använder vi det också. Nej, jag vet inte vad det står i typ, vad är det, Genève-konventionen om atomvapen. Det har ju funnits någon sån här världslig överenskommelse om att vi inte ska utveckla nya stridsspetsar och sådana där grejer. Det är därför det blir så himla stora rabalder typ när man tror att Iran gör det, vilket de, jag vet inte om det bekräftar eller inte, men liksom det här med att man håller koll på varandra så att inte folk faktiskt gör det, och nu så börjar alla länder dra sig ur, vilket är lite oroväckande. Alltså jag förstår poängen, jag tror att det hade stuckit mer i mina ögon ifall det användes vit fosfor i ett narrativ som är en kampanj som försöker säga någonting och det sköts dåligt. Men det kan vara värt att tänka på. Bara det.
Och så får man se sig när spelet kommer. Ja, nej, men jag tycker alfan känns skitbra. Och det är kul för en serie som känns som att den har trampat vatten ett tag nu. Mm. Nu är ändå, jag menar, jag har kört Call of Duty varenda år. Men det är mer på rutin nästan. Jag förstår inte hur du orkar. Det är som när jag kör FIFA liksom. Spelar du varje FIFA, Amanda? Ja, de senaste åren. Ja. Sen jag började spela FIFA så har jag ju kört varje FIFA. Hur är det att spela ett FIFA varje år? FIFA, fotboll är alltid fotboll. Call of Duty kan i alla fall ha olika liksom. Ja, jo, alla kör ju Nuketown i varenda jäkla spel. Alltså jag tycker ju att det är kul och man märker ju oftast skillnad. Plus att det finns ju kampanjer som gör att man bryr sig mer eller mindre om den karaktär som man har. Det finns ju fan berättelser i FIFA nu. Men sen, det har ju utvecklats lite grann så att man inte är riktigt kvar i sin moderklubb och då kanske inte lika skoj längre. Mm. I och med att jag vurmar ju väldigt specifikt för ett lag och när jag var tvungen att lämna det så blev jag ju lite kinkig faktiskt. Men ja, det här kommer låta så konstigt att säga spoiler för FIFA 19. Men, det blev mål. Den sista matchen, då man har liksom fått spela 3 stycken karaktärer genom kampanjen. Mm. Huvudkaraktären från tidigare år, sedan hans syster och hans kompis. Och hans kompis är fortfarande kvar i den moderklubben som man valde. Och då valde jag ju naturligtvis att spela som honom, bara skit i huvudkaraktären. Måste få spela som min moderklubb och vann. Oh. Ja, det, ja, nej, alltså. Brukar inte prata om sport i den här podcasten om inte typ Mario-bomslaget. Det är liksom... Ja, men ni kommer få höra om FIFA 20, jag är ledsen. Ja, men det gör ingenting. Ja, det är bra. Liksom så här, vi har inte haft FIFA i den här podden på... Nej, det enda jag brukar spela är ju NHL. Eller jag brukar köpa ett NHL per konsolgeneration. Jag har ett inplastat NHL i hyllan som jag inte har spelat. Men sist jag spelade var 2008. Så... Snart är det dags. Ja, jag vet inte. Det var jag och min syrra spela FIFA med mig. Jag kan spela FIFA med dig. Jag kommer inte tycka att det är jätteroligt. Förlåt. Jag vet skeptisk. Inte. Fotboll är inte min grej. Sen kanske, jag kanske blir värsta fanen sen. Så kan jag bli sån här fotbollstönt. Och bara wow. Jag kan omvända dig. Åka till Friends Arena. Bli huligan. Nej, men du ska följa med till matchen, White bara, Hart wow. Lane i så fall. Sån kanske jag blir. Men alltså, jag och min syster spelade mycket ishockeyspel när vi var små. Vi hade så här Sega Mega Drive och spelade mycket ishockey. Och sen så körde vi NHL 2004, körde vi skitmycket. Det var asroligt. Så att jag håller ishockey högre än fotboll. Speciellt kul i Mega Drive-spelen var det att slåss. Jäklar vad roligt det var. Men det var skitkul. Så stod de så här, 2 pixelkaraktärer mitt mot varandra, kasta handskarna och sen så fick man så fram och tillbaka och så slår man lite. Himmel som uppigt. Ja, men det är faktiskt väldigt roligt. I dagens FIFA-spel, kan man filma om någon råkar nudda en? Det här är något riktigt reflekterat över faktiskt. Det hade varit väldigt roligt, så man kör online och sen så typ kommer motståndaren och typ nuddar ens karaktär och man kan bara kasta sig på marken och bara aj, aj, aj. Det var en gult kort eller någonting och man bara yes. Men alltså, man kan ju råka göra riktiga malörer. Någon gång när jag skulle göra ett väldigt katt, för guds skull. Skulle göra ett långskott. Men grejen var att bollen kom iväg lite för långt så jag gjorde en glidtackling istället. Det är med samma knapp. Jaha. Så då fick du åka ut, eller? Ja, det hände ju en grej. Jag råkade ju klippa benen dubbelfotat. På ett spelare. Men det gick rätt bra ändå. Mm. Ja, sport. Vilken grej, va? Mm. Härliga tider. Mm. Säger gubbsportaren. Men du hade spelat spel, Amanda. Jag har spelat ett spel. Mm. Vad har du spelat för någonting? Jag har spelat Erica, som är en interaktiv thriller. Skulle man kunna säga.
Man får axla rollen som en ung kvinna som heter Erica som plågas av hiskeliga mardrömmar från sitt förflutna i och med att hennes far har blivit mördad. Ja. Man var med när det hände eller? Ja. Mm. Det stämmer. Man blir sedermera kontaktad av en poliskommissarie som ska hjälpa en att nysta i det förflutna i och med att man får en låda skickad till sig med kroppsdelar. Lite otrevligt. Kan man lugnt säga. Alltså, är det kroppsdelar på pappan eller är det random kroppsdelar? Nej, det här är en annan person. Okej. Okay. Och därefter ska man få ytterligare ett paket då med en docka till exempel som figurerar i ens barndom och med en bit hud i det här fallet som då innehåller en tatuering som man också har fått se i liksom vanlig symbolform på fadern tidigare i sina drömscenarion. Mm. Så det handlar väldigt mycket om hennes psyke och hennes drömmar och hur man ska ta sig till vad det var som egentligen har skett. Det är väldigt svårt att veta liksom vad som är verkligt och inte i stort sett i och med att det blir väldigt det blir ju väldigt drömfokuserat. Det är väldigt många sådana sekvenser där typ man abstrakt. Försöker se, nej inte abstrakt på det sättet, men man kommer liksom in i rummet. Det kan vara att man är ung, det kan också vara att man är i den åldern som man är i när spelet liksom ska utspelas i mångt och mycket. Och så försöker man att helt sonika se vem mördaren är. För det står en mörk skepnad i dörröppningen med en kniv och en pistol. Och så försöker man att se förbi mynningen på pistolen och kunna utröna vad det är för filur bakom den. Men det här är ju en sån här, inte playlink, men liknande. Så man kan ju välja att antingen spela med sin handkontroll, vilket jag fann väldigt fumligt. Men man kan också spela via en app i telefonen, så att man styr sin konsol då, sitt spel, med telefonen. Och det är lite smidigare kan man väl lugnt säga. Mm. Det handlar ju väldigt mycket om, som sagt, det här interaktiva berättandet. Det är i mångt och mycket som en film. Så är det liksom filmade sekvenser då? Ja, exakt. Okay. Typ Bandersnatch? Jag har faktiskt inte tagit mig igenom det där. Okej. Okay. I ärlighetens namn. Ja, nej, det var ingen vidare. Men jag förstår grejen. Ja. Det ska i mångt och mycket vara samma sak. Du får göra olika val, du får öppna saker. Det är till exempel så här en grammofon som man liksom öppnar upp. Mm. Och sådana grejer. Man får öppna brev, man får leta bland filer, dylika saker. Och det är någonting som de liksom i mångt och mycket kallar för ett intuitivt spelande. Att man använder sin touchkontroll då för att göra de här olika typerna av öppningarna. Man kanske har ett paket som har kommit till en, då ska man dra med fingrarna som om man drog isär de här banden, till exempel. Sådant. Ja, och jag tycker att det kan väl vara ganska så spännande, den här typen av spel. Men framförallt tror jag att det är en bra inkörsport för den typen av personer som inte är vana vid att spela eller som kanske behöver bli övertygade om att spel inte bara är hoppa, springa, skjuta. Mm. Jag tycker att det ska bli väldigt spännande att se hur upplösningen faktiskt går som till. Jag. Vad jag sa du, Oliver? Jag behöver övertygas om det. Ja, alltså det är ju liksom kanske inte så jättespeligt. Men jag tror att det kan vara någonting som kan tillföra någonting i spelvärlden. För att det finns många skeptiker där ute som bara ser spel som någonting väldigt inrutat.
som någonting som inte är speciellt kreativt eller som kommer med nya idéer, utan de ser fortfarande den gamla tidens spel och som de var, och att det inte finns något form av djup. Ja, jag gillade Firewatch, men min absoluta favoritdel av hela Firewatch var det textbaserade i början när man fick liksom... Det var väldigt fint och väldigt sorgligt. Ja. Det blev väldigt gråtmild där i början. Det finns ju massa sådana spel. Alltså man går in på Twine. För det var även Firewatch var gjort i... Alltså början i Firewatch var faktiskt gjort i Twine. Och där som bara går ut på att man väljer val på det sättet. Man kan ladda ner de verktygen och göra egna berättelser. Jag tror när Linus skrev på Loading fortfarande så gjorde han faktiskt en recension helt i Twine. Okej. Okay. Så att det finns. Men är det ju så här i det här spelet också att de valen man gör, precis som i vilket Until Dawn eller Telltale-spel eller vad det nu kan vara som helst, så formar det ens upplevelse. Och okay. Vad som leder fram till slutpläderingen, eller vad man vill kalla det. Har de något här typ publikläge när det är playlingspel så att man kan vara liksom flera stycken och samsas i spelet? Liksom att vi sitter med varsin telefon och så kanske man typ röstar och sådana grejer. Eller är det bara för en person? Vad jag har förstått så är det bara för en person. Jag har ju spelat det här Hidden Agenda till exempel. Mm. Och då var det ju det här att man röstade, men då spelade jag med en annan person så det blir lite dumt. Ah. Vad händer då när liksom ni röstar på två olika saker? Slumpar den då eller? Det har jag för mig. Okay. Det är typ 1,5 år sedan eller någonting i den stilen som jag spelade det. Så jag minns inte 100%, men det blir lite konstigt när det är två personer som ska rösta. Ja, det är intressant sådana där med dialog. Alltså i Star Wars MMO, The Old Republic, så kunde du också... För att de sa att det skulle liksom vara... Alltså som var Bioware. Så de bara, men det ska vara liksom storybaserat och man ska kunna spela tillsammans och göra olika val och sånt. Så var det ju också så att när man gick i grupp på de här olika questen så var det också så här dialogval. Man fick typ rösta och vad man skulle säga och sen typ det som blev valt och fick den karaktären säga det. Så att alla liksom... Så det inte var som att min karaktär var den som sa allting utan det var liksom en grupp. Som var där och pratade. Det var rätt så spännande. Det skulle man kunna göra mer. Egentligen mer grejer med. Jag tänkte typ ett Bioware. Rollspel för flera spelare. Inte Anthem. där man faktiskt får. Det gick fort. Ja, för gud. Alltså, nej, jag ska inte prata om Anthem. Man liksom. Du får spela din roll. Och därför får du också svara på olika saker. Så att det kanske inte bara liksom den karaktären jag spelar som får faktiskt prata. Utan att man spelar som en grupp och då får alla liksom komma till tals. Det hade varit väldigt kul att se hur man kan göra det. Svårt givetvis. Inte så när det varit möjligt. Och sen alltid då att då måste man vara x antal personer eller någonting sånt. Precis. Men det hade varit kul att se. Om det hade funkat. Ja, absolut. Nej, men alltså kontentan av det hela är att det är ett intressant koncept för att det tar spelvärlden till ett helt nytt ställe. Samtidigt så tycker jag att det känns lite märkligt när man ser de här liksom, filmiska sekvenserna. För jag vet inte riktigt hur min hjärna ska respondera på det hela. För det känns lite uncanny på något sätt. Det är så här, vad är det jag gör för någonting? Sitter jag verkligen och spelar just nu? Alltså blir det typ styltigt när du ska typ välja att göra vissa dialogval och så att det liksom så att ja men i en film så flyter ju allt på eftersom det finns inget stopp men nu liksom det blir liksom typ blir det konstiga pauser när du ska välja grejer eller? Vad är det som det är inte så jättelång tid som man har på sig att välja det mesta. Mm. Så generellt sett så flyter det på ganska så bra. Däremot så tycker jag att den här mekaniken när man ska göra sina touchval kan vara lite fumlig. Alltså jag kan inte, jag är ledsen allihop. Jag kan inte göra någonting åt detta djur. Jag bara märker att du är distraherad av det också. Alltså någon får gå och sätta på den här katten. Ja, men usch. Pratar med min lilla så här pälsbebis här. Ta det lugnt. Ja, hon är ju väldigt pratglad. Det låter exakt som när Riko gjorde. Men jag kommer att skriva en recension på det här spelet också.
som kommer komma upp i slutet av veckan. Så då kan man ju läsa lite mer om vad jag tyckte. För då har jag med största sannolikhet spelat klart spelet också helt. Så jag vet ju inte exakt hur långt det är. Jag har nog en liten bit kvar. Jag behöver kanske bli lite övertygad om vart berättelsen är på väg. Jag vill gärna att det ska vara något exceptionellt, så att det liksom inte bara känns som att man tar sig igenom någon halvspännande thriller. Utan, då måste börja komma in folk som skjuter och grejer, annars är det ingen idé. Men det har varit väldigt mycket så här mysko-karaktärer i bakgrunden och sånt där, väldigt obehaglig stämning. Jag spelade det när det var natt för någon dag sen, och det tyckte jag var riktigt obehagligt faktiskt, för då kom det lite smygande karaktär i korridoren, för man är ju liksom på en mental institution. Och det var lite smått obehagligt, i och med att jag är ju den största fegisen som existerar på denna jord. Du borde spela Outlast på stream. Nej, jag har redan sett tillräckligt av den skiten. Har du spelat PT? Jag spelade det på den senaste retroresan meetup i Strängnäs. Ja. Jag tror att jag uppnådde nog något nytt rekord med hur högt man kan skrika faktiskt. För att det är ju typ det läskigaste som finns att spela, ärligt talat. Det är alltså liksom... jag kastade kontrollen till personen jag spelade med efter att jag blev skrämd av den här kvinnan första gången. Lisa. För vi tvingade typ Oliver att spela det hemma hos mig. Och jag har aldrig, alltså, jag har aldrig sett honom må så dåligt. Nej, jag... Det var verkligen som att jag klarar inte av mer. Jag fick migrän. Alltså, jag fick en fysisk reaktion och de hade tjötat hela dagen bara, Oliver måste spela PT, Oliver ska spela PT, Oliver ska spela och så PT. Satt, och det var inte som att han satt själv i ett mörkt, vi var typ sex pers i mitt lilla rum. Men det är tillräckligt läskigt. Det är skitläskigt. Jag sket ju knäck. Det är jätteläskigt. Ja, men jag, det alltså, okay, jag mådde alltså mycket bättre när det inte var jag som spelade längre. Men alltså, jag blev helt paralyserad i spelet. Jag blev ju tvingad att spela det med hörlurar också. Nej, fy fan. Jag var hos Robin när det spelet kom ut. Och han satt och spelade, jag tror det var i typ 10 timmar i sträck. Va? För att han skulle lösa det. Ja, men du vet hur Robin alltså, är. Så typiskt Robin. Ja, han bara, men jag ska kolla här. Så man typ googlade så här, vad värsta grejen då? Vid den jag tiden tror att Robin behöver hjälp. Ja, men när han ger sig in för någonting, det är helt sjukt. Inte nog med att man kan bli så här lite småirriterad. Man säger, men kom igen nu Robin, det är inte lönt att göra så där. Tror du inte ta mig fan på att han löser det också? Vi spelade Gears 3 på Insane. Ja. Det är alltså svåraste svårighetsgraden. Och skillnaden mot de två tidigare delarna var det att du kan inte bli down då när du blir så pass skadad, utan man dör på en gång. Okay. Vilket gjorde att vissa delar i det spelet i princip är omöjliga att klara. Och han började liksom så här undersöka banorna för att se om vi typ kunde glitcha oss förbi. Så här. Och det var... På ett ställe det var typ så här, det kommer typ stora så här projektiler från himlen och de... Man står på en hiss. Ja. Man kommer ingen vart. Det är liksom en kvadratisk hiss. Och helt öppet. Och man blir bombad och ja, det finns inget sätt att förutse vart de här kommer landa. Nej, för att de spanar typ random i luften. De kommer inte fysiskt från de ställen de borde komma ifrån, vilket gör att det går liksom inte att förutse. Och där hittar han liksom typ två ställen på hela banan där man kunde stå. Så att ja, man inte alltså, kunde bli träffade. Du förskönar detta lite. Han höll ju på där och letade efter ställen i typ 3 timmar. Jo, han höll på länge. Alltså, Robin, du kommer inte hitta ett ställe där du är säker. Han bara, men här kan man stå. Och så stod han och så puff, blir han köttfärs. Ja, och sen nästa gång då, men här kan man nog stå. Och så stod han några sekunder och så blir han köttfärs. Och här kan man nog stå. Och här, alltså, om och om igen tills vi bara, alltså du bara gör det här långsammare för oss. Liksom. Vi kommer aldrig klara detta om du bara ställer dig helt still. Han bara, jo då, men vi klarar det. Och sen liksom 2 timmar senare så bara, här kan vi stå. Och så funkar det. Det funkar för att när jag spelade sen med Gustav igen så gjorde vi exakt samma grej och det funkar. Här killar, kom och ställ er här precis på den här platsen. Så vi stod där alla 4 ihopknökade på en liten plats och vi klarade det. Jesus, Amalia. Och det är det som är jobbigt, för då kan man inte bli arg på dem. Det var helt sjukt, men det är samma sak typ. Vi har spelat Borderlands och gjort såna här lite typ raid-boss-aktiga grejer när jag och han spelade 2:an för 3 år sedan. Så det var också så här, typ varje gång vi kom till det bossen, han bara, nu ska jag börja kolla. Jag bara, nej men kan vi inte bara försöka klara den på en gång först istället, innan att vi börjar liksom försöka fuska oss igenom den. Jag orkar inte vänta. Men han är duktig på det. Av någon anledning. Härliga tider. Alltså jag har också spelat Control.
Men jag tänkte att vi skulle prata om det när... Det är väl i alla fall du som ska spela det, Jimmy? Ja, jag ska spela det. Mm, precis. Jag ska också spela det. Ja, så då kan vi prata om det nästa vecka. Jag kan avsluta med att säga så mycket som att det gör mig också rädd. Ah. Ja. Oj. Okej. Vad ska man förvänta sig? Ett läskigt spel? Är det bara du som är mesig? Tystnad kan vara läskigare än det mesta. Okej. Okay. Så tycker jag. Alltså det är en sån grej som Dead Space gör väldigt bra. De gör tystnad förbaskat bra. Den här... när man är i ett vakuum och bara... Precis. Och man blir anfallen för någonting som i vanliga fall så har man hört den skrika bakom dig, men nu är det bara liksom, den är precis bakom dig. Precis, så kommer det en jäkel där. Och så kreverar man fullkomligt. Alltså min favoritsekvens i första Dead Space, det är när man åker igenom ett långt schakt på en hiss. Och det är helt svart och det händer ingenting. Men man tror att det ska hända någonting, för att det är så typiskt ett sånt scenario där något kommer hoppa ner på en, men det händer ingenting. Alla ens byxor genom en sån genomspelning är ju så jäkla osäkra. Jag älskar det. Alla är bajs. Men herregud. Jag försökte vara lite så här... Diskret. Diskret. Och kanske lite så underfundig. jag älskar skräck. Ihop. Jag tycker det är skitkul att bli det. Det tycker inte jag. Fast jag kan ju ibland inte låta bli. Jag... Fy, nej. Jag älskar det. Jag har blivit rätt så avtrubbad. Men jag tycker fortfarande det är kul. Jag med. Ja. Ja, men då säger vi så. Det blir kontroll nästa vecka. Ja, det är vad det kul vi ska ha. Runda av helt enkelt. Yeah. Vi finns som vanligt på spesnack.com och där är en länk till YouTube och Facebook, RSS-flöden och alla möjliga ställen där ni kan lyssna på oss. Vi dyker upp på loading varje vecka. Som en tråd för varje avsnitt. Ni får gärna skriva där. Ni kan mejla till oss. Kontakta spesnack.com eller förnamnet spesnack.com. Ja. Hörde ni inte dem? Nej. Hörde vad de? Jag finns tre gånger på rad. Du hördes inte det? Nej. Det lät som du... Ja, faktiskt. Men det gjorde jag efter varje. Jag hördes inte din brutti så. Hur är du äldre än jag? Jag förstår inte. Jag trodde du var så nöjd över Johans röst. För att du sa det med sånt tempo. Att det var typ såhär, vi finns här. Nu är de väldigt långt ifrån seriösa Oliver som var innan avsnittet. Helvete, nu kommer jag bara låta som en idiot ju. Till skillnad från inte, andra gånger. Men jag förstår liksom inte riktigt. Om man inte hör liksom. Åh nej, ingen hörde min fis. Och nu kommer jag låta som en idiot. Och man bara, jag glömde bort de här intellektuella struktureringarna du har för dig. Som gör att du blir så himla smart. Dina egna hjärnceller. Om man tar bort fisarna så är det bara Nej, man måste jag ska klippa ut det när du säger det liksom, och loopa det och så skicka det till folk. Det får vara som det. Ja, det är som intromusik. Okej. Jag drar mig. Puss, hej. Hej. Puss, jämskan.